like no one could. Make your heart feel the way it should. I'm gonna. Idag har jag med mig en gäst, inte mindre än min lillebror Radin. Vad heter du? Radin. Min ålder 6 år. Ja. Och jag vill se om mina 6 år är sant. Jaha, okej. Okay. Men idag ska vi köra. Ni har ställt frågor på min Instagram och nu ska vi fråga min lillebror Radin. Så nu kör vi! Så. Nummer 1. Vad gör du på fritiden? Kollar på iPad. Nummer 2. Spelar han fotboll? Nej. Hur många tjejer har du? 2. Vad heter de? Sara, Mia, Jacob och Tom. Ja. 4. Gillar han att spela något spel? Typ snöskog. Hur skulle din favoritdag se ut? Han går på bio. Okej, men vad vill du bli när du blir stor? Vet du inte. Vet du inte? Nej. Skulle du inte bli frisör? Nej. Skulle du inte? Skulle ni... Läkare då? Nej. Doktor? Nej. Lärare? Nej. Fråga nummer 5. Vad är din favoritmat? McDonald's. Är det bra mat där? Ja. Vad är bäst då? Det är konfili. Ja. Vad hatar du mest att äta? Och igen, jag kommer på det. Vadå? Det är någonting som finns i skolan. Ja. Det ser ut som smör, men det är vitt. Jaha. 9. Yes. Är du starkare än din bror? Ja. 9. Aj! Prenumerera, likea, dela, kommentera så ses vi nästa fredag. Hjälp mig kompisar. Säg big, big, big. Hej, du kan prenumerera på den här kanalen åt höger. Du kan tumma upp videoklippet här nere. Du kan följa mig på Instagram här åt vänster. Och du kan hjälpa mig med ett videoförslag här nere på kommentarerna. Och det kan faktiskt vara just din video som kommer komma upp på min kanal. Så håll utkik så kommer den.